Kolla på porr, jag måste sluta med det. Vad ska jag göra? Jag slutar med det. Försök att sluta med det alltså. Porrbranschen är skitäcklig. Den är faktiskt. Ja, nej, men så är det. Ibland så har jag haft perioder där jag kollat på jävligt mycket porr. Alltså, det har alla killar gjort, förstår du? Jag vet att det är fan svårt alltså, att sluta med det. Men vad jag har märkt är, för det första är det jävligt mycket lättare att sluta när du har tjej, för det första. För det andra, så låt det gå typ en vecka, två veckor, utan att du gör det, förstår du? När du får den där jävla tjejtanen alltså, som säger till dig, gå in och kolla. Att det är som ett missbruk. Jag nej, men det blir ett missbruk. Det blir det. Alltså, det blir det. Alltså. Jag har aldrig kollat på det hela. Nej, men tro mig. Det blir ett missbruk. Vad du måste göra är att vara utan det i en, två veckor. Då kommer du märka att då går det till sist att bara avfärda det. För att man får de här tankarna. Ska jag kolla på porr? Då säger man alltid ja. Så att, men försök att säga nej till det i två veckor. Tro mig. Funkar inte det, då gör din grej. Men skaffa tjej, för Alex vet att jag har, alltså, det blir fucking hus i helvete. Hon blir tokig. Försök att vara borta. Säg såhär, okej, nu ska jag inte wanka på två veckor. Ingen bukkake nu på två veckor. Och sen så kolla hur att det blir mycket, mycket lättare att avfärda de där shitarna som kommer. Det funkar, tro mig. Här fick jag ont i hjärtat. Det är en pojke som har skrivit: vad kan man göra ifall man inte har någon back och någon slår dig fullständigt hela tiden? Ring Alex, han hjälper dig. Det där är fett jobbigt alltså. Jag hör det på den där grejen alltså. Jag var också med såhär, om att det var några äldre som brukade slå mig sådär. Jag tror att väldigt många har haft sådana perioder. Vad som funkar märkte jag att till sist bara fuck jag ur. Alltså jag vet att det tar emot. Lek galen typ. Jag vet att det tar emot att göra så. Om det är någon som slår dig, då är det ofta någon som är mycket starkare än dig. Men det funkar faktiskt att bli helt fucking crazy. Och du kanske inte är världens bästa fighter, men att börja svinga, då kommer den här personen bara efter en gång att låta dig vara, förstår du? För om du blir såhär, nu det räcker! Bam, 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 bam! Och så, även om du liksom åker kanske på pisk, så kommer den här personen tänka såhär, lyssna, jag kan inte riskera att liksom försöka, du vet, mobba den här personen in public och sen typ jag ska få stryk, förstår du? Alltså, då kommer man hitta ett annat offer som man vet inte gör något tillbaka. För att det där är ju mobbning. Som du sa, de går ju ofta på liksom svagare människor. Ja, exakt. Och sen så är det såhär, man kan alltid säga såhär, prata med vuxen, men sen också mina vänner, jag har många vänner som har blivit mobbade, ja. Och då har den grejen inte funkat. Nej. Lärarna bryr sig typ. Brorsan, vet du vad du ska göra? Ta din knytnäve och bara skicka den allt vad du kan mot näsa eller mun. Tro mig, den här personen kommer bara, vad gör du? Walla, det kommer verkligen funka. Alltså shit, vad fet du hade varit om du uppdaterade mig med vad som hände i den här situationen. Gör det, skicka en box. Jag ser alltid vad alla ni skriver. Ja, skicka en box allt vad du orkar. Och sen, om det fortsätter, då kommer jag typ hjälpa dig alltså. Jag kommer komma dit och banka. Okej, och prata med dem. Men de här personerna. Men tro mig, man kanske tänker att man är en dålig fighter, men tro mig, att skicka en knytnäve i någons ansikte allt vad man orkar, det funkar oavsett om det är dåligt eller inte. Det kommer att lösa ditt problem. Jag har kontrollbehov och beter mig som ett psycho, och jag behöver hjälp med min tjej, för jag är riktigt svajig just nu. Kontrollbehov finns på grund utav att du har tillitsbrist för din partner. Och det tror jag är jävligt viktigt att du luftar. Förstår du? Vad jag har märkt är att när man ventilerar saker, så kommer det alltid att bli bra. Inte tvärtom, förstår du? Det blir alltid liksom bra. För att om du ventilerar en grej som du går runt och tänker på, att du kanske liksom, då kommer det försvinna. Om du har något tvek på henne, så kommer hon ge ett genuint svar. Och du kommer märka att okej, det finns ingen anledning att gå runt och ha tvek. Och då kommer och så här, sakta också, faktiskt, det funkar inte heller att vara aggressiv. Säg bara så här: lyssna älskling, det är en sak jag tänker på skit ofta. Och det är skitjobbigt. Och så säger du det så här, och jag kommer inte bli arg på dig, säg bara nu hur det är. Alltså det funkar. Det funkar inte att du ska vara såhär, du ska fucking säga till mig nu. Nej, alltså nej, det kommer nej. Inte hjälpa. Exakt. Då kommer hon bara bli rädd. Exakt. Approacha det på ett sätt där du är genuint visar att du tycker det själv. För du tycker ändå uppenbarligen själv att det är jobbigt. Du tycker uppenbarligen att det är jobbigt. Så att de grejerna där du känner att du inte liksom, att förtroendet brister för din tjej, så ta upp det här på ett, precis som Alva sa, på ett milt och fint ödmjukt sätt. Så kommer det att lösa det, förstår du? Inte på en gång. Som ett psycho. Ja, men man gör det. Ja. Men grejen är att du kommer märka att det kommer mer och mer liksom försvinna ju mer du märker att du kan ju lita på den här partnern. Om det är så att du märker att du inte kan lita på den här partnern, då tror jag inte det finns någonting att hämta där oavsett. Alltså vi har ju haft såna situationer också så här. Och då har det också så här funkat bara om vi pratar. Alltså ni som har sett Lokals intervju med oss, då säger han ju såhär, men vad får ett förhållande funka? Då säger vi att kommunicera. För det är så vi har varje gång. Nu har ju ingen av oss kontrollbehov längre. Men det har man ju haft. Får jag säga en sak? Ja, visst. Jag i Turkiet, vi hade en sån, ni vet, sliding door. Och ut så kan man öppna den liksom så från liksom den, vad blir det, vänstra sidan. Och då kan man se liksom ut mot poolen och så här. Och så kan du öppna den från andra sidan, och då ser det ut mot liksom, alltså där man parkerar bilarna och sånt.
Och så jag öppnade alltid den där man ser ut mot poolen. Och sen så en dag hade jag öppnat den på andra sidan. Då blev han såhär suspicious mot mig typ. Och bara, varför är den öppen? Jag bara, nej men alltså, jag hade möblerat om ute på balkongen så bordet stod liksom där. Och när jag rökte då ville jag ha den öppen så att jag liksom kunde se tvn samtidigt såhär. Och han bara, men du öppnar aldrig den dörren såhär. Och sen gick han och var på typ dåligt humör. Gick runt och letade såhär, känner jag någon killparfym? Ja. Är det här verkligen min t-shirt? Jag hade köpt den igår. Man överkommer de där grejerna ju mer förtroende man får för den andra. Och det tar tid. Också, alltså din tjej, om hon också kollar på oss kanske. Typ jag gjorde så här att, om jag gick på toa till exempel. Så la jag min telefon på bordet till exempel. För jag kunde på riktigt tro att hon gick in och smygsnäppade. Ja, hon hade inte en snap på luren, men jag gick in och trodde att hon skaffade appen Snap och loggade in och sen tog bort Snap efteråt. Alltså, förstår du? På ett toabesök, så jävla sjukt. Och tror mig, när jag kissar det tar liksom inte ens det tar 4 sekunder. Ja. Den lilla blåsan. Ja. Alex har trott en gång, alltså, för då var det drogpåverkad också. Ja. Att jag var otrogen mot honom medan han borstade tänderna. Och det här är 100%. Han var i lägenheten samtidigt. Det var så jävla sjukt. Be henne bara göra såna små saker. Typ jag började bara så här, visa tydligt så här, fast inte säga någonting. Inte så här, nu lägger jag min telefon. Nej, utan så här, jag la den bara där. Och sen så märkte jag att med tiden, till exempel då tyckte du inte att det var jobbigt när jag höll på med min telefon efter det. Men grejen att vad du måste komma ihåg, Alva, du är en 100 av 100 tjej. Ja. Och liksom som ändå anpassar dig så mycket för att jag inte ska få psykoset. Förstår du? Hittar man en sån här jävla keeper, då ska man hålla hårt i henne. Om din tjej är en sån som liksom kan ärligt talat tänka sig att liksom lägga om sina rutiner och sådär. Mm. Bara för att ditt kontrollbord ska bli bättre, för att ni ska funka. Behåll henne rakt av. Mm. Det som ska tilläggas är att när du liksom avtänder från droger så har du kvar jävligt mycket demoner som liksom gör allting för att du ska typ få psykos på saker. Plus så har vi kommit fram till också att du har ju tagit anabola. Och då ska du ju trappa ner. Ja, exakt. Jag har alltid bara slutat, ingen efterkur och sådär. Så att fuck det där. Verkligen, och kommunicera på ett vuxet sätt, inte på ett barnsligt sätt, det är nyckeln. Mitt ex ligger i en grav på grund av en överdos som är mitt fel. Jag kan inte glömma hennes blick dagen innan. Okej, nej men jag fattar den här grejen. Och jag har ju också liksom faktiskt varit med om precis samma sak vid ett tillfälle. Det var en gång när jag kan inte riktigt lägga det här på mig. Men det var liksom en tjej som må verkligen vila i frid. Alltså, en tjej som tog tabletter från mig när jag var på toa och åt dem. Och sen liksom dog samma kväll, förstår du? Och jag hade jävligt svårt att tackla det här, förstår du? Du blamear dig själv. Jag gjorde det lite grann. Mm. Samtidigt så måste du komma ihåg att jag är inte din hand och jag är inte din mun, förstår du? Om någon liksom sväljer en tablett så är det på eget bevåg. Och då i den situationen är ju alla nu också drogpåverkade. Ja, exakt. Då kan man ju inte ta ansvar. Har du stått med en pistol emot huvudet och sagt ta det här knarket och hon inte haft något val, blamea dig själv, då ligger det på dig. Men om den här personen har haft någon sorts val och det inte har begått något tvång här, brorsan, du måste sluta blamea dig själv. Alltså för sådana där saker, du måste liksom kunna förlåta dig själv. Och du måste kunna liksom acceptera att folk gör dumma val och folk dör på grund av det. Och det är skittragiskt. Men det ligger liksom inte på dig, förstår du? Jag tror, massa trauman som man får. Jag har också haft massa trauman av liksom Alex drogmissbruk, förstår du? Jag tror att det du ska göra är att faktiskt, även om jag tycker att det har varit skitjobbigt att tänka ens på vissa situationer, och då har du suttit upp med att jag drömmer om det istället och lalala hit och dit. Så jag tror att det du ska göra är att försöka tänka och på det så ofta du kan och prata om det. Typ. Ja, exakt. Jag har ju sagt till dig, jag har ju pratat med dig flera gånger om liksom så här, saker jag tycker har varit jobbigt, förstår du? Och det har hjälpt mig skitmycket att faktiskt prata om det. Shit vad jag tänker så här, fan vad mycket förtroende ni måste ha för oss som ändå faktiskt kommer med era problem och ändå känner så här. Förstår du? Att jag tror inte att det här bara är för att så här, nu vill jag ställa en fråga för det är kul. Utan jag tror verkligen att folk vill ha så här problem på riktigt. Att ni har sånt förtroende för oss. Att vi liksom är människor som sitter på svar. Jag uppskattar verkligen det, så på riktigt. Jag tycker ni har skitbra frågor och jag är verkligen 100% seriös. Det är en fett rolig video att spela in också. Ja, det är skitkul alltså. Jag är verkligen seriös och liksom, jag har inte alla svar. Men, liksom, men om jag säger något svar så är det verkligen det som jag tror efter självupplevda grejer kommer funka. Förstår du? Om det är så att jag inte har något svar, då kommer jag liksom inte svara. Och vi har ju varit med om ganska mycket så att det är... Ja, det har ju hänt en hel del i våra dagar alltså.
en av dina vänner, jag kommer inte säga vem för du får inte veta vem det är, har skrivit Mashackle, ha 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 ha. Skaffa strappen, bli Mashackle. Det var talang. Baxad på halva hägget när jag låg och sov av fem vänner. Jag vet inte vem av dem, vad ska jag göra? Ja, standard alltså, riktigt standard, jag fattar alltså. Alltså i våra hus är liksom kläder och allt först. Ja, nej jag fattar. Så här, den här världen är vidrig och liksom det är det man måste börja förstå. Det kan finnas lojalitet ibland kriminella, ja, men det kan inte finnas lojalitet bland knarkare. Det går liksom inte. Folk blir så jävla äckliga och vidriga. Och jag hoppas att det här var ett häggesutt så att i alla fall, och ekonomiskt inte var så stora förluster. Men oavsett vad, principen är så jävla vidrig. De har väl förmodligen gjort det här i någon sorts maskopi med varandra. Eller så är det bara ett ruttet äpple i liksom samlingen. Oavsett vad, brorsan, sluta beckna, sluta knarka. För att såna här grejer, ju mer du steppar upp det här, tänk de här grabbarna, om de visste vart din kasseladd fanns, förstår du? Alltså flera hundratusen, tror inte de hade gått till jakt ändå? Ja. Om de tar liksom ett halvt hägge från dig. Byt cirkel, håll dig till familjen, ett par nära vänner, fuck alla de här jävla punda människorna. För det finns ingenting att hämta där alltså. Jag tror mig, det är de värsta typen av människorna. Ja, det är det. Min kille är med ett gäng och jag vill att han ska ta sig ut. Hur framför jag det? Absolut inte. Det, när du är med i ett gäng, jag vet inte vad det är för typet av gäng, men i alla fall om det är någon av de här klassiska gängen så är det liksom ganska uttalat. Alltså det är så här, du ska ta det framför din mamma, din syster, din pappa. Mm. Det kommer alltid att gå först, förstår du? Om vi går på de här klassiska gängen, MC-gängen så att säga, då så är det ju ofta, det finns ofta jävligt stark lojalitet. Alltså förstår du, det är ofta ett jävligt bra brödraskap på riktigt. Men ibland så är det så att liksom gäng byts ju ut egentligen. Folk hoppar av och så kommer det in nya och så vidare och så vidare. Framförallt i undergrupper och sådär. Så att vad som kan hända är att här och nu så är det kanske personer som inte tänker så mycket på gängets bästa utan bara sig själv. Mm. Och då kommer han liksom märka det i slutändan och inse att fan, den här lojaliteten, det här brödraskapet som man söker väldigt ofta i sådana här miljöer är bara lite falsk fasad, förstår du? Så att låt han vara den som märker det här själv. Alltså så tror jag också, för vi har fått sjukt mycket frågor till mig om, alltså så här, om tjejer som har kriminella pojkvänner. Ja. Jag tror det som är allt, inte bara gäng. Alltså kriminalitet och droger och allting överhuvudtaget. Du kan inte säga någonting egentligen. Alltså den personen måste förstå själv att det är... Alltså din kille måste förstå själv att det inte är värt att göra det. Nej, precis. Och jag måste ändå säga det här, det kommer låta ganska sjukt alltså. Men om det är så att din grabb är liksom en del av en organisation där alla verkligen tänker på varandra och det är bröderskap och delar lika, då behöver inte det alltid vara någonting negativt. Det låter sjukt att jag säger så, men när det är bra och sammanhållning bra, förstår du? Och det enda som är jobbigt då är typ aina, förstår du? Att man kan flyga på jävligt jobbiga volter. Ja, det är jobbigt. Och att såklart att man kan bli japt, förstår du? Du har ändå valt att vara tillsammans med den här shown. Och det kan vara så att den här sammanhållningen är jävligt bra. De här grabbarna är jävligt bra individer ihop och sådär. Så att då kanske du måste mer börja tänka på så här: vill jag vara en gänggus eller liksom vill jag inte det? Jag tror att du kommer liksom inte kunna säga någonting som kommer få den här killen att toppa av. Nej, det kommer aldrig hända. För att när lojalitet är så där stark, förstår du, då är det, alltså det går före tyvärr allting, även det, om jag ska veta. Alltså jag tycker så här, om man är tjej i en sån situation, alltså det är så här, försök att inte beblanda dig så mycket heller i själva den grejen. Försök. Ja, exakt. Håll dig så alltså, jag höll mig mycket med Alex så, och jag kan ha träffat hans kompisar, men jag vill liksom inte veta vad de gör eller, alltså förstår du vad jag menar? Mm. Det bästa är att du inte vet någonting av vad som händer. Om de är hemma hos er till exempel, var i rummet under tiden de pratar med varandra. Lägg den här. Ja, exakt. Alltså, kan jag göra så här? Näsan först. Näsan först. Men älskar. Jag tänkte bara, hör inget, ser inget, ser inget. Nu drog jag en luktar inget. Lås in dig typ i rummet. Om de är där. Försök att inte lyssna så mycket. Jag tror också i många sådana situationer så har tjejen faktiskt blivit tillsammans med en kille som har varit såhär när de har blivit tillsammans. Förstår du vad jag menar? Ja. Och då är det också så här, då kan du inte säga någonting. Du visste ju förmodligen att han var kriminell innan ni blev tillsammans. Så då får du egentligen bara typ brösta den och rida på den vågen. Alltså hellre att man är så än att man är en hårsare typ. Alltså då tror mig, du kommer föredra alla dagar i veckan att vara tillsammans med en kriminell eller liksom en subpundare. En pundare, ja. Min brud är rädd för sitt ex, han har slagit henne och så vidare. Ja. Han bestämmer lite över henne, vad ska jag göra för hon är rädd. Det är såna här frågor där man alltid tänker så här. Okej, jag skulle inte säga så här, ta till våld. För att jag tror verkligen inte på det. Utan för att det kommer bli liksom mer och mer problematiskt. Utan försök att ha en annan approach i det här och ring den här personen och säg liksom, det är så här och så här och så här. Du liksom så här, du måste respektera att jag kan inte tillåta det här fortsätta. Jag är tillsammans med henne nu och det blir skitkonstigt för mig att liksom få uppleva att hon går runt och är rädd över. Alltså speciellt om ni har varit tillsammans länge.
Ja, exakt. Då är det ju sjukt hemskt. Alltså. Exakt, verkligen. Alltså, så att det du gör är att försöka ha ändå en så här, för män förstår varandra på ett annat sätt. Försök lyssna, du måste förstå att jag, du vet, jag kan ju inte låta det här fortsätta. Om du fortsätter, då är det en annan sak. Då får du göra det du måste göra. Jag vet, du kan liksom, men jag tror att det är jävligt viktigt att man liksom inte, för då kan det börja handla om heder helt plötsligt. Om du ringer till någon som han fortfarande claimar som hans, tror jag, förstår du? Och liksom ringer och säger så här, ah, men lyssna, vi kommer ha gider, det kommer bli så. Då blir det att han känner att nu måste jag kanske köra, förstår du? Men att ringa på ett ödmjukt, fint sätt, förstår du? Men ändå i en ton där liksom så här, där du förklarar att ja, du kan inte låta det här fortsätta. Det tror jag är nyckeln till all kommunikation, alltså. Ja, jag är kär i en kille som inte vet, som jag inte vet hur han känner. Och jag vågar inte fråga, och jag vet inte om jag ska vänta eller gå vidare. Bitch. Bitch. Det var typ samma. Vi sa aldrig att vi tyckte om varandra typ. Nej, exakt. Fast vi bodde ihop. Ja. Så man fattade väl kanske lite. Men jag visste inte heller att alltså jag hade fett svårt att fatta om Alex liksom så här var kär i mig eller inte typ. Grejen är, jag tyckte ju om att vara med han så mycket, så då var jag ju bara med han, och sen tänkte jag så här, det får bli som det blir typ. Förstår du? Och om han gillar dig så kommer ju det uppenbarligen hända någonting någon gång. Ja, 100%. Alltså, jag och Alex bråkade och sen skickade han en emoji där det stod I love you. Ja. Då såg vi det tillsammans. Det är jävligt svårt att sänka på garden och liksom helt och hållet släppa. Jag hade aldrig vågat. Nej, det är sjukt svårt. Men jag tror att med tiden, om du ger det här tid, var inte jobbig här. Utan det är skit. För tjejer ska alltid hålla på och börja prata om känslor det första de gör. Ta det. I did not. Nej, jag vet. Det var typ därför det funkade. Förstår och jag du? Har inte varit en sån här, var inte en sån här psycho bitch som ringer liksom 10 gånger om dagen. Nej, alltså, precis. Jag gjorde inte det. Nej, exakt. Du tvingade till dig möten på Snap istället. Jag tror att det är sjukt viktigt som tjej att kunna inte vara den här som liksom börjar prata om känslor och liksom engagemang på en gång. För det kommer aldrig funka. Det skrämmer bort oss på riktigt, det gör verkligen det. Så låt det ta sin tid. Om ni börjar märka att ni är med varandra dygnet runt i flera månaders tid, till sist så kommer det liksom finnas en outtalad gemensam förståelse för att så här, okej, alltså, det här är ju en grej, förstår du? Vi är med varandra liksom det hela tiden, och vi knullar, så vi är inte kompisar, va? Nej, alltså för oss tog det typ ett halvår innan vi sa alltså att vi var tillsammans. Ja, exakt, precis. Så att med människor som är väldigt rädda för att bli sårade, så tror jag att det är en ganska normal tid för att det liksom ska. Alltså Alex brukade lägga dem här. Om jag typ såhär, där var ju när Alex då fortfarande var lite galen och tog droger. Så kanske jag kollar på typ TikTok, och sen så såhär, kollar jag på något och ser en kille där såhär, ah, du kollar på killar va? Typ säger jag, men det är en video. Och så bara, ah, men vi är ändå inte tillsammans. Så sådana drog Alex, då var jag så, okej, han kanske tycker om mig då. Och jag typ drog också och såhär, aha, okej, men vad ska ni göra då? Typ såhär, ah, men vi ska festa, aha. Okay. När kommer du hem då? Åh, jävla rik. Och sen så kommer Alex och bara, mina kompisar tycker att jag ska gifta mig med dig. Som nu tillsammans. Vi behövde bara bråka lite. Tillsammans med en missbrukare i 12 år. Hjärnan säger lämna, hjärtat säger nej. Hjälp med tips. Det här är sjukt svårt för att 12 år. Alltså, jag skulle säga så här, det finns faktiskt ett svar på det här, skulle jag säga. Sen får du dra dit. Jag tror att om den här personen är en sån här typ av missbrukare, för det finns två typer av missbrukare. Jag är den typen av missbrukare som kanske liksom inte, skulle jag säga, ville vara där, förstår du? Utan jag gick alltid runt, så fort mina droger gick ut mitt system, så ville jag alltid sluta. Jag längtade alltid tillbaka till den riktiga jag. Det är den längtan som har gjort att jag till sist fucking satte det här i verket och gjorde det, förstår du? Men det blir för jobbigt liksom. Alltså om du liksom är på en avtändning, så kanske du vill sluta. Men sen blir det för jobbigt. Exakt, precis. Man pallar inte brösta det. Så att min grej var liksom att jag gjorde allt för att liksom sluta till sist. Jag provade liksom allt. Började gå på båla istället, började trappa ner, började äta. Ingenting funkade förutom att åka utomlands och vara borta från allt och bara brösta det rakt av. Däremot är det en sån här pundare som säger såhär, shuck for life, never stop the party. Men det är svårt att veta också. Okej, alla missbrukare är hemska, men sen så beror det på vad han tar också. Ja, exakt. Alltså, om han liksom är hashmissbrukare så, alltså, då är det ju såhär, att, liksom, är han hashmissbrukare, glöm det. Alltså, de slutar aldrig. Nej, de slutar aldrig. Men en hashmissbrukare går också att leva med, förstår du? Ja, exakt. Men däremot är alltså, det liksom, du har ju varit bland missbrukare. Ja, exakt. Är det liksom, alltså, i grund och botten så är jag en laddtorsk. Ja, exakt. Jag är en laddtorsk. Och laddtorsk är liksom, det är det jobbigaste att vara runt, förstår du? För du är vaken, du knepar. Du är verkligen så långt ifrån dig själv.
själv som du bara kan komma. Mm. Och om han är en laddtorsk och ändå inte har den här, jag måste sluta med det här. Då är det kört. Och glöm det, förstår du, det kommer inte att ske. Och sen förstår jag också så här, som de sa i den videon vi kollade på innan också. Om ni har varit tillsammans i 12 år, då kanske du inte vill lämna han för att det blir liksom en trygghet för dig. Och du vet inte hur det är att vara utan honom och så. Men så här också, de, hur bra kan de här 12 åren ha varit om han har varit pundig under hela de, alla de 12 åren? Mm. Så bra kan det liksom inte ha varit då. Nej. Tänker jag i alla fall. Ja, om det är liksom en... Jag tror inte att någon kan missbruka något i 12 år och inte dö, förstår du? Så det kanske inte är någonting sjukt farligt. Den är svår alltså, men jag skulle verkligen säga om han inte vill sluta själv. Om man säger, men du vet, jag mår bra av det här. Då kommer du antingen lämna eller liksom hitta ett sätt att kunna leva med det här, förstår du? Min polare Bas med min guzz, vad ska jag göra? Kasta dem båda. Ja, rakt av. Det är typ alltså. Det enda man kan säga. Ja, rakt av. Jag var också med om det där en gång, fast då var jag jävligt liten, så jag vet inte om det räknas. Alex var så 13. Och då började vi väva, boom, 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 boom. Ja, vi började slåss. Men det hjälpte inte. Vi slogs och sen så blev de ändå liksom, började de ändå hooka upp och sådär. Men jag kastade dem båda. Det är det man får göra. Jag gissar att du inte vill vara vän med din vän längre, och jag gissar att du inte vill vara tillsammans med din tjej längre. Det tror jag också, att såhär, jag tror att vissa kanske tänker att vännen, liksom såhär, att de kanske blir vän med vännen igen efteråt. Förstår du vad jag menar? Ja. Att de kastar sin tjej till exempel, men de blir kompis med sin kompis. Ja, den har ju gjort lika mycket fel. Förstår du vad jag menar? Båda de har ju en skyldighet att vara lojal. Jag tror att såna här grejer kan faktiskt vara bra, för då vet du, ett, du har en skitvän och han bevisade sina färger där rakt. Och vad bra, då kan du exa det utan att behöva känna så här, gjorde jag rätt nu eller gjorde jag fel? Exakt. Två, du har nu en chans att liksom hitta, tänk om det inte hade kommit fram, förstår du? Liksom, du hade gått ut med en tjej som är så där jävla shady. Så det är skitbra att det kom fram på bordet så att du kan kasta en och gå vidare till nästa. Fattar du att såhär veta, alltså hon vet att hon har liksom haft sex med din kompis. Ja. Och du liksom säger. Ja, nej, alltså, brorsan, kasta båda två åt helvete rakt av. Alltså du kommer må så mycket bättre efteråt alltså. Träffade en kille, nu sitter han i häktet för grov misshandel sedan 2 veckor och jag är kär. Skicka brev. Exakt, breva, för det funkar liksom alltid. Sen 2 veckor då är det restriktioner. Det här är liksom den jobbiga delen i brevskrivandet. För att när det är restriktioner så kommer breven liksom en vecka efter allting. Så då är det liksom ganska svårt att tajma med breven. Men skicka mycket brev, förklara dina känslor. Nu kommer jag ta tillbaks vad jag sa om det här att man inte ska visa sina känslor. För det finns ett läge, det finns ett läge där man ska göra det, och det är precis det här läget. När en shuno sitter, då vill man ha kärleksförklaringar. Jag tror jag skrev till dig varannan. Ja, och mina, alltså det blev fett starkt alltså. Jag kände skitmycket för allvar när jag satt. Det finns, när du satt. Det finns en app som heter Riktiga vykort. Och där kan du göra som collage med bilder på er och dig själv och lalala. Det där är fett bra. Så det gjorde jag till dig och du satte upp dem på väggen. Så du kan ha dem på sin, i sin cell. Du ville inte att jag skulle skicka bilder först, kommer du ihåg det? Jag kommer få mer hemlängd. Ja, exakt. Men jag var jävligt skör mentalt alltså. Riktigt, riktigt skör alltså. Du hade ju liksom varit aktiv. Det var liksom en avtändning slash mucksjuka slash stress. Det var skitjobbigt allting. Tips för att hålla borta suget för blåbären. Fan vad svårt det du kan är liksom fortfarande kämpa ibland. Ja, brorsan. Jag svär på min mamma. Den här personen är den jag hör mest av alla hittills. Du måste, bror, börja träna. Det finns ingenting annat. För att när du tränar så skickas det ut dopamin och endorfiner i hjärnan. Som gör att, jag skulle inte säga att du får ett blårus, men jag skulle säga att du får kanske någonting som är liknande efter ett bra pass när du verkligen har tagit ut dig själv. Och varje gång du tränar, varje gång jag tränar efter jag har tränat är då jag är minst habbsugen. Förstår du? Det funkar. Att träna funkar. Att göra saker som är nyttigt för dig funkar. Förstår du? För att jag får liksom blåsug när jag är i en situation kanske där jag känner att det är jobbigt. Att jag har stress, att jag är nervös, att jag inte kan riktigt 100% vara mig själv. För att jag tror att en blå är liksom en flykt för att kunna släppa på alla spärrar och sådär. För du har väl aldrig känt liksom när du och jag är hemma själva. Då har jag aldrig hört dig säga att du är sugen på blå. Nej, utan jag kan vara sugen på blå när saker är fucking skit, förstår du? När allting går åt helvete. Men då tänker jag alltid så här: okej, om jag äter blå så tappar jag mina spärrar, går och gör någonting riktigt fucking idiotiskt som jag sen får ännu mer ångest från efteråt. Så att man vinner, man tror att man vinner saker när man käkar blå. Men bror, jag tror du och jag vet båda två att man gör fan inte det alltså. Nej, alltså, så att, vi pratade om det här om dagen. Om man har haft ett missbruk liksom av benzo,
och börjar igen, då kommer man tappa allt man har byggt upp. Ja, ja, 100%. Alltså allt. 100%. Våran YouTube-kanal hade gått skit. Nej, nej, liksom, ja, ja. Det hade blivit dåligt. Och grejen är, ni kommer märka om jag börjar käka blå igen, ni kommer liksom inte se mig. Och jag kommer se trött ut så här. Det är just för att hon har behövt liksom bara runt allt det här. Ja. Att sluta med benzo är det fucking jobbigaste som finns. Och bro, det kommer vara jobbigt. Mm. Men också vad jag har märkt när jag slutar med benzo är att det är jobbigt och det fortsätter vara jobbigt. Men sen, det är inte så att det trappas ner och sen så försvinner jobbigheten, utan det är bara en dag helt plötsligt, bam, så försvinner det, förstår du? Och så är det för mig, så har det varit för folk i min familj. Ja, exakt, det går upp och ner, du vaknar då, mardrömmar, saker och ting är svettigt. Men sen en dag bara, bam, så slutar det. Det är så att vänta ut det. Och det tar ungefär, skulle jag säga, några månader. Ja, räkna med ett par månader. Och du fattar inte hur bra du kan må naturligt utan de här fucking tabletterna. Alltså, brorsan, det är sjukt. Det är en helt ny värld, alltså. En helt ny värld. Du har ett hår i näsan. Så att sluta med dem, brorsan, ge det tid. Så kommer, till sist kommer blåsuget att försvinna helt och hållet, alltså. Men det är som extremast de första 3 veckorna, skulle jag säga. Det märkte jag på Alex i alla fall. Jag har ju, som jag säger varje gång, inte gjort det själv. Nej, hon har aldrig så disclaimer gjort det. Ja. Shit, vi kommer att runda av här. Nu har vi filmat i en timme. Det här var jättekul, tycker jag. Det här var sjukt roligt. Ja. Vi kommer liksom inte ens be om ett antal tusen likes. Nej, för vi kommer göra det här oavsett. Även om vi får en view. Ja, rakt av. Typ alltså, däremot, mina kära vänner, så börjar vi närma oss 60 000 prenumeranter. Så att vad jag tycker att ni ska göra är tryck på subscribe-knappen. Och ringklockan. Stötta kanalen. Och ringklockan också, så att ni liksom får notiser varje gång vi släpper. Mm. Det vore sjukt fett om ni kunde göra det. Jag älskar så mycket att göra det här. Och nu har jag liksom inte YouTubeat på en vecka. Och jag börjar nu inse hur mycket jag fucking älskar. Ja. Det här är det bästa jag vet, alltså. Jag tycker också det. Det är sjukt roligt, alltså. Det är sjukt roligt. Framförallt att få göra det med den här lilla nöten. Sköt om er, mina fucking vänner. Vi ses nästa gång. Då kommer vi garanterat komma på någonting kul att göra. Som alltid, hej då! Party, we ain't no bodies, we everyone. Stand on my hip, love a man for me, bitch. And when they live a clock and no clad enough. Via collage, you're a clock, nice. Better your crop on a chalk tight.